Det europeiska asylsystemet och den inre marknaden vilar på en måhända sympatisk men ändå riskabel princip. Nämligen den att de inre gränserna i praktiken kan avskaffas och ersättas av yttre gränser, vilka förvaltas och skyddas av de yttre medlemsstaterna solidariskt för unionens räkning. Och på den här principen bygger sedan reglerna om visering, fördelning av ansvar av asylsökande och en lång rad andra regleringar som på många sätt utgör en av unionens fundament. Men, herr talman, det finns en svaghet i detta. Och den svagheten, det är något som på ett cyniskt sätt har utnyttjats av socialister och liberaler. Och det här består i det faktum att medlemsstaterna inte har någon livförsäkring i det fallet som att de yttre gränserna eller de gemensamma reglerna helt enkelt slutar att fungera. Vilket är skälet till att vi debatterar den här propositionen idag. Det som har hänt under de senaste årtiondena det är att den europeiska liberalvänstern har haft som strategi att 1. Bygga upp ett system som är helt beroende av en fungerande yttre gräns. 2. På olika sätt hindra medlemsstaterna från att bevaka och skydda de inre gränserna. 3. Bygga upp ett extremt generöst bidragssystem för att locka så många migranter som möjligt att ta sig hit. 4. Riva upp och underminera de yttre gränsernas funktion. Och 5. Rycka på axlarna och säga att man ingenting kan göra när hundratusentals människor tillåts promenera in i Sverige. Och detta naturligtvis för att nå det ideologiska målet om okontrollerad massinvandring. Eller för att citera Miljöpartiets språkrör Märta Stenevi som förklarade att hennes partis målsättning är att, citat, göra kaos. Och bakom Miljöpartiet så står naturligtvis en lång rad socialdemokrater och gnuggar i händerna. Och kaos, det lyckades de skapa. Det är ingen tvekan om detta. För att bemöta den rödgröna kaosmaskinen så går regeringen och Sverigedemokraterna fram med ett antal förslag. Och en del av detta är att kunna kräva ID-handling av personer som reser in i Sverige via tåg, båt eller buss. Och det här är åtgärder som ska kunna sättas in av regeringen i det fall migrationstrycket mot Sverige blir väldigt stort. Och det är alltså frågan om en nödlösning som ska användas som en sista utväg. Det huvudsakliga syftet är naturligtvis att färre personer ska välja att söka asyl i Sverige. Vilket uppenbarligen är ett skäl som är gott nog i och för sig. Men det finns också andra skäl till varför den här typen av regleringar behövs och är bra. För det första så försvårar vi asylbedrägerier. Många asylsökande tenderar att slänga sina ID-handlingar det första de gör när de kommer till det landet som de ämnar söka asyl i. Och det här gör man ju för att försvåra asylutredningen. Och skälet till det är naturligtvis att man från början vet att man inte har några egentliga skyddsskäl. Ofta vill man utge sig för att komma från ett annat land eller en annan region än den man faktiskt kommer ifrån. Måste man visa ett ID på vägen in och om det här dokumenteras ordentligt så blir ju den typen av bedrägerier betydligt svårare att genomföra. För det andra så kommer flera falska och oriktiga identiteter att uppdagas. Låt säga att du till exempel utger dig för att vara ett par från Afghanistan som vill söka asyl i Sverige men att du egentligen är utsänd av regimen i Iran för att begå terrorbrott i Sverige. Ja, då blir det betydligt svårare att komma in med dina dåligt förfalskade afghanska ID-handlingar som har för dåliga säkerhetsmarkörer för att kunna användas för att resa in. För det tredje så är det här en viktig signal till omvärlden. Sverige är inte längre en utlänningsrättslig frizon där vem som helst kan resa in och bosätta sig av vilket skäl som helst. De vuxna i rummet har tagit över och det är viktigt att detta syns utåt. Så vad säger då oppositionen om allt detta? Ja, som vanligt så finns det ingen samlad opposition att prata om i de här frågorna. Socialdemokraterna står tydligen bakom förslaget. Vilket inte betyder särskilt mycket eftersom de nästa vecka lika gärna kan säga att de alltid har varit emot förslaget eller att det var de själva som lade fram propositionen. I deras värld så är det bara fantasin som sätter gränserna.
Övriga oppositionspartier, CV och MP, har däremot en reservation mot förslaget som bygger på 4 argument. Dels att asylrätten urholkas, dels att det kan strida mot EU-lagstiftning, dels att det kan innebära överlämnande av myndighetsuppgift och dels att det medför negativa konsekvenser för pendlare och för de personer som jobbar inom trafik och som då måste utföra de här ID-kontrollerna. Och herr talman, jag tänkte bemöta de här argumenten lite kort var för sig. Argumentet att den här typen av regler strider mot asylrätten, det kommer ganska ofta, och i 100% av fallen så kommer det från personer som inte har en aning om vad asylrätten egentligen säger om den här typen av fall. Den grundläggande regeln inom asylrätten som vi pratar om, det är det som kallas för non-refoulement, vilket betyder att Sverige inte får skicka tillbaka asylsökande till länder där de riskerar skyddsgrundande behandling, alltså en viss grad av förföljelse. Däremot så finns inget som helst förbud mot att avvisa en person som reser in i Sverige så länge som man avvisar den personen till ett land där det inte riskerar den här typen av behandling. Och i det här fallet så pratar vi om att avvisa personer till framförallt Danmark och Tyskland. Den här situationen, alltså att en person reser från ett säkert land till ett annat säkert land för att söka asyl, det regleras inte uttryckligen i FN:s flyktingkonvention. Däremot så har det blivit föremål för uttalanden från UNHCR:s exekutiva kommitté vid ett antal tillfällen. Bland annat ett utlåtande från 1998 som berör exakt den här situationen som reservanterna lyfter i sin reservation. Och de skriver så här, jag citerar: "Flyktingar och asylsökande som har funnit skydd i en viss stat ska normalt inte flytta därifrån irreguljärt för att söka skydd i någon annan stat, utan ska använda skyddet i landet genom åtgärder som vidtas av den regeringen eller av UNHCR." UNHCR har också bekräftat den här principen vid ett antal tillfällen. Och det här är alltså grunden till den så kallade första säkra landprincipen, alltså idén om att man ska söka asyl i det första säkra land man kommer till. Befinner man sig i Danmark och om man inte riskerar utsättas för någon typ av förtryck där, då ska man söka asyl där, helt enkelt. Ytterligare en institution som står bakom den här slutsatsen, det är kommissionen, alltså EU:s exekutiva organ, som i en skrivelse från 2018 med titeln "Managing Migration in All Its Aspects" skriver så här, jag citerar igen: "Asylsökande ska inte ha ett fritt val om i vilken medlemsstat de vill lämna in en ansökan." Väldigt, väldigt tydligt. Intressant. Argumentet att det finns en juridisk rätt att välja vart man vill söka asyl bygger på ren och skär okunskap. Ingenting annat. Men det här spelar egentligen mindre roll, skulle jag säga. Om de här institutionerna skulle ha kommit fram till motsatsen, alltså att det fanns en sån skyldighet, då skulle vi naturligtvis kunna bortse ifrån det. Det vore ju ett fullständigt bizarr princip som i praktiken skulle vara omöjlig att rätta sig efter. Att kontrollera vem som reser in i ett land, det är en grundläggande rättighet som tillkommer alla världens stater. Och jag måste också ställa mig lite frågande till det som står i reservationen om att förslaget kommer att slå hårt mot de personer som flytt från krig och katastrof som behöver hjälp allra mest. Är det verkligen ett hårt slag att behöva söka asyl i Tyskland istället för i Sverige? Hur tänkte ni nu? Kan ni förklara detta? Reservanterna hävdar också att förslaget kan strida mot EU-rätten, och de syftar här på avgörandet Bundesrepublik Deutschland mot Touring Tours und Travel. Det här är det caset som också refereras till i lagrådets yttrande. I vanlig ordning när det gäller vänsterpartierna så har de inte riktigt läst rättsfallet som de hänvisar till. Det finns uppenbarligen avgörande skillnader mellan det här caset och den lagen som vi presenterar idag. Inte minst det faktum att det tyska fallet handlar om permanent nationell lagstiftning, Gesetz über den Aufenthalt, som ålägger då bussbolag att genomföra ID-kontroller. Det är en väldigt, väldigt stor skillnad mot det som vi föreslår nu, vilket är en tillfällig åtgärd som är tänkt att sättas in i en nödsituation. Det är fullständigt uppenbart att det går att forma förordningen på ett sätt som tar höjd för den praxis som finns. Och vi ska också komma ihåg att den lite bredare frågan om inre gränskontroller och Schengenkodexet i inte så liten utsträckning kommer att påverkas av vem som blir ansvarig kommissionär efter nästa
EP-val. Vi får väl hoppas att det är en lite mer klart tänkande person än den kommissionären som vi har idag. Reservanterna hävdar också att ett åläggande om ID-kontroll kan innebära överlämnande av myndighetsutövning till juridisk person, vilket enligt regeringsformen måste ske genom lag och inte genom förordning på det sättet som föreslås här. Myndighetsutövning har i svensk rätt definierats som befogenhet att för enskild bestämma om förmån, rättighet, skyldighet, disciplinär bestraffning eller annat jämförbart förhållande. Det är fullständigt uppenbart att bara kontroll av ett ID-kort inte utgör myndighetsutövning enligt gällande rätt just nu. Och det är också ganska talande att den här idén som oppositionen nu försöker hänga upp sitt case på, alltså att det skulle vara kanske då i teorin innebära ett överlämnande av myndighetsutövning, det berördes inte överhuvudtaget i betänkandet som var när de här partierna själva la fram ett närmast identiskt förslag sent 2015. Varken de eller lagrådet berörde den här frågan överhuvudtaget den gången. Och varför gjorde de inte det? Jo, därför att vi var alla överens om att det inte var myndighetsutövning då, och det är fortfarande inte myndighetsutövning nu. Ingenting i regeringsformen har förändrats i den delen. Sist, men absolut inte minst, så har vi frågan om vilken påverkan på trafiken, och då framförallt tågtrafiken och arbetsmiljön för de som jobbar inom denna, som förslaget kommer att ha om det aktiveras. Och här finns en negativ påverkan, det är fullständigt uppenbart. Jag åkte aldrig tåg över Öresund personligen under den tiden som de här ID-kontrollerna var aktiva sist. Men jag har varit där och jag har träffat representanter för konsortiet och för regionen och även på flygplatsen. Och jag har full förståelse för de problem som det här skapar. Jag åker själv pendeltåg varje dag här i Stockholm, så jag vet precis hur det känns att bli 40 minuter försenad. Men det är viktigt att förstå att våran inställning från början alltid har varit att den här typen av åtgärder ska vara en sista utväg som vi bara kommer att tillämpa om det absolut måste. Vi har, till skillnad från andra partier i den här kammaren, alltid stått bakom en stram migrationspolitik som, om den hade implementerats för 20 år sedan, hade gjort de här reglerna fullständigt onödiga. Det är de rödgröna kaosmakarna som tvingar oss till det här. Och jag skulle säga att det är något magstarkt av vänsterpartierna att försöka låtsas som att man står på pendlarnas sida i den här frågan, samtidigt som man själva helt uppenbarligen är orsaken till det migrationskaos som gör de här nya reglerna nödvändiga. Om ID-kontrollerna blir verkligheten då, så kom ihåg att det var ni som valde den här vägen, inte vi. Så om till exempel Miljöpartiet vill göra någonting för att se till att de här reglerna inte blir verklighet, jag börjar då med att avveckla ert eget parti. Tack så mycket, herr talman, för ordet, och jag vill också yrka bifall till utskottets förslag.